Nej! Okej! Tjenare noobs och välkomna till Teiban spelar! Är det någon som är sugen på att veta vad jag får för rank i Overwatch Open Queue? Jag är det! I alla fall. För nu kommer ni få den. Ni kommer få se, det är sista placement-matchen, det kommer bli bra. Förhoppningsvis får jag DPS, för jag känner mig lite sugen på att klicka lite huvuden alltså. Vi har triple tank. Yo, are we doing goats? No, we are doing... We are open queue. Okay. Det hade varit kul att spela goats och köra tre... Det hade ju varit kul. Att köra tanks, eller vad heter det? Goats, för det är ju... Holy moly, should we just go main? You wait for Ryan? Shit. Han är så låg, come on Genji. Jag har också läst någonstans att Genji kanske kommer få en nerf. Men jag är inte säker på om den redan har fått, oh my god. Diva 1, Diva Mech 1. Thank you. Oh my god, nu kör vi. Wow! Turret. Get the Torbjörn. Uff, bra. De pushade mig. No, Genji, no! I just dashed. Abdullah. Alltså... För övrigt... Wow, han lurar mig. Han lurar mig så mycket. Oh, nu är jag död. Oh my god, alltså jag hatar fortfarande Doomfist om jag ska vara ärlig. För han... Alltså det går ju inte att... Att göra någonting åt den när han bara börjar släma en och bläma en och... En, som jag brukar kalla det alltså. Kolla förresten, kanske är det dags att byta lite till... Ja, lite kallare. Lite mysigare. Eller inte mysigare kanske, men... I alla fall... I alla fall lite... Kallare Overwatch-ljus, skulle jag säga. Åh nej! Jag kommer dö av den här Doomfisten 300 gånger tills jag blir asless på han, känner jag. Det är verkligen så jag känner. This life's never uneventful. That's right, McCree. McCree, could you focus on Doomfist? Yeah, we gotta do something. Heal me? Damn. Stupid diva. Nu helt plötsligt så har vi bara en tank istället. Kanske inte är den bästa alltså, jag vill ju vinna. Den matchen vi hade på Lijiang Tower som är uppe på YouTube här, som jag kom upp medan jag var på ledighet. Det var typ min favoritmatch från den rec-sessionen. Fuck dirty. I need help. Oh my god, turreten stod kvar och fick skjuta fritt alltså. First round loss. Ah, ja, vi kommer tillbaka förhoppningsvis. För annars blir det väldigt tråkigt att förlora. Jag hatar verkligen att ladda upp mig. Men det går. Jag ska byta, jag ska spela vad duktigare här alltså. Okej, vi kör en till McCree. Alltså McCree guldvapen, han är balt, det är coolt. Nu kör vi 300 poäng till Gryffindor. Harry Potter sneezed. 300 poäng till Gryffindor. Alltså, jag säger inte att Harry Potter eller Dumbledore liksom älskade Harry och lite sjukt mycket, men alltså de fick ju alltid, vann ju alltid den där skoltävlingen, även fast de gjorde helt galna grejer. Är det bara jag som har tänkt på det? Sjukt länge sedan såg han.
man kollade på Harry Potter, eller snarare kanske man ska säga läste Harry Potter, var alldeles för länge sedan. Alltså, eller nu har ju hon J.K. Rowling. Oh my god. Det vart något fel där med min kamera eller min gameplay, så att det är synd att ni inte såg vad som hände. Det var alltså okay. Den här minidevan hackade. I don't think Bastion is that much of a problem. Tråkigt. Meteorstrik. Okay, jag känner ändå att min aim är här alltså. Holy shit. Nej. Du skämt. Alltså om den här divan skulle döda mig igen, då skulle jag bli så ledsen. Vad använde hon ulten på? Arena the weapon. Watch out. Alltså nu går det mycket, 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 mycket bättre för oss också. Det är för att vi har en hog här som heter Abdullah. Oh my god. Alltså kolla vad vi fraggar lös alltså. Well, we got that out of him. Jag är orolig för Torbjörn ska stoppa ner sitt gula snor här. Yep. Nej! Okej, jag kände att jag måste... Vänta, hur gör man? Så, alltså, var superfokuserad och sen var det utputtad. Men sånt händer. De har 90, eller ja, de 1% av 90, så vi borde verkligen kunna klara den. Wow. Okay. Bra. Nu kör vi. Kom igen nu tapespelare tittare. Jag vet att ni... Okej, okay, jag skojar bara. Det där var... Det var så långt ifrån, ni vet. Bla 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 bla. Boom. Gött. Och få köra en high noon också. High noon. It's high noon somewhere in the world. Ja, lycka till och ta den hela vägen. Där är någon på point. Somebody on the point? Ja, ja. It's dead. Ja. Bara one. Vad sa hon? Hur gick det där till? Vi fick den i alla fall. Okej, okay, ska vi köra Kree igen? Det gick ju rätt bra. 13 crits, 47 accuracy. Tycker det funkar rätt bra. Guld damage med Kree är också bra, men inte så många limbs. Okej, okay, och vi blir utputtade 2-3 gånger. Okej, okay, nu sista rundan så får vi ranken. Vi vinner den här. 3332. Tror jag. Och det är jag nöjd med alltså. Det är jag så nöjd med. 3333. 33333. Hello. Jag vill ju inte att vår Brig has no armor. Holy shush. My bad. Det där var inte så bra. Men de har ganska dålig komp nu, så de borde faktiskt kunna vinna den ändå. Speciellt nu när de fick en av healers. Se ut att vara bra. Om man skulle ta den här memen, seems good på svenska. Verkar bra kanske man säger. Eller vänta, helt okej okay, tror jag man säger skulle. Det är väl det bäst, enklaste sättet. Wow. Oh.
Är de? Oh my god, såg ni? Hjälp! Jo, Bastion is one! Alltså jag försökte döda Bastion så mycket. Alltså jag dodgade som om jag var på Dodger Stadium och kollade baseball. Referenser, ni förstår. Mhm. Nu ska vi se om vi kan ta en liten vinst arena. Det här var typ det. Alltså jag känner att Open Queue är ju hur Overwatch ska spelas. Varför? Brigitte long. Ash behind us. Ash. 1 HP. Uh-oh. Uh-oh. Carblow. Alltså den här Torb killen, han ger aldrig upp med sin turret. Alltså han går och hamrar på den hela dagarna igen alltså. Eller hur, Emma? Ja. Ja, det är ju det att man, jag har ändå vant mig ganska bra att spela in videos med när Emma är hemma och jobbar. Hon har ju jobbat hemma sen, ja, det vart covid-19 då alltså. Nu vinner vi den här matchen. Och kolla vad jag ska göra. Ska jag dra en high noon för att få ett coolt play här till er nu? Jag fick mecken och det var värt det, tyckte jag. Jag tyckte det var värt det, tyckte ni det var värt det? Kanske inte, men det var ändå kul. Ja, men jag bara hade fått annan där alltså. Men divan blockade hela facet. Okej, okay, så nu tappar vi pointen också på grund av mitt play. Men nu ska vi tänka positivt, eller hur? Okej. Okay. Fick han någon sköld av det där? Ja, det gjorde han. Oh, I'm slipping. Oh, here comes the nade. Oh my god. Oh. Vilken vän. I have a friend in you. Kolla vilken guda. Nej. Alltså jag lovar faktiskt att jag tryck på. Åh jäkla. Nu är det över. För dem alltså, inte för oss. Eller? Är det en skurk här? Wow! En skurk. Vad säger jag? Alltså undrar hur många jag har vunnit i den här Open Queue ändå. Alltså jag tror ändå att det har gått ganska bra för mig alltså. Starchild, var han på mitt lag? Okej, okay, GG. GG's. Oj, boopa ut henne. Man får alltid bra environmental kills alltså. Uff. Shit. Ja, jag fick ju inget kort här alltså, men det är ju inte det viktiga. Nu ska vi rösta. Good teammate. Han var bäst han. Alltså räddade mig från en solklar granat. Kanske inte död, men jag hade definitivt blivit granatad av annan då. Hiltron. Endorsement received. Sportsmanship. Du. Nu. Förlust, vinst, vinst, förlust, vinst, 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 förlust, nej, vinst, vinst, vinst. Mer, alltså betydligt mycket mer. Vad sa jag? 3332. Det var inte alls långt ifrån, det är typ av 50 där, 860 ifrån va? Ja. Riktigt, riktigt kul Open Queue. Spelar någon ni inte har och dra en super monster like på den här videon.